Tjena, välkomna tillbaka till avsnitt 2 av Leverkusen-serien. Och vi är framme vid premiären mot RB Leipzig. Så det blir inte mycket svårare än så här. Visst, det finns Bayern, det finns Dortmund och det finns Leipzig på bortaplan. Men mer än så blir det nog inte mycket svårare. Och vi har inte gjort några värvningar, utan Kovar har kommit in och sen någon random ungdom som aldrig kommer få chansen. Och jag känner mig inte riktigt att jag litar på den här formationen nu när vi möter Leipzig. Så att vi går till en lite mer kontrollerad 4-3-3 med Xhaka i den här defensiva spelfördelarrollen. Palacios och Amiri kom in i laget. Wirtzen ute som en offensiv spelfördelare, borde fungera väldigt bra. Hoffman som en inverterad forward, eller en inne forward. Och sen Boniface på topp. Frimpan och Grimaldo kommer vara fortfarande väldigt offensiva. Och sen Kuskus och Tapsoba på mittbackspositionen, då Jonathan Tah har tagit upp en liten skada och inte riktigt är 100%. Jag märker att vår trupp är väldigt, väldigt tunn. Vi har ju som sagt lite skador. Så när spelarna de kommer tillbaka så kommer vi ha lite fler spelare. Men på mittfältet är vi ganska svaga. Det finns en möjlighet att kanske ta in någon på lån. Vi har typ 130 miljoner att röra oss med. Så det är inte jättemycket. Men vi spelar positivt, det vill jag ändå fortsätta göra, och vi kommer, för att det här avsnittet inte ska bli hur kort som helst, för det är bara den här matchen i avsnittet, så kommer vi köra långt sammandrag. Så ni också får se matchmotorn om ni inte har köpt spelet än och testat själva. Och där kommer Jonas Hoffman som gör mål efter redan 7,5 minut. Efter en fast situation, men det är inte riktigt fasta situationen som gör att vi mål, utan det är Grimaldos väldigt, väldigt fina boll till Jonas Hoffman som gör allting rätt. Vika in, placera bollen i bortre och vi leder med 1-0. Kom igen! Jag har faktiskt börjat slipa lite på en ramsa till Victor Boniface. Så... oh my lord. Vad håller vi på med? Vad håller vi på med, Kuskus och gänget? Hoffman. Xhaka. Palacios, ska vi kontra istället? Det här man vill ha, Xhaka. Amiri är nere skadad. Han är skadad. Gult kort och skadad. Hallå? Jag trodde det skulle... ja, vi får byta ut honom. In med Andrich. Det är också lite mer defensiv spelare. Nu när vi ändå leder. Xhaka. Hoppas vi inte schabblar till det här igen. Och vi gör det. Oj. Oj, oj, andra gången blir det 3 minuter. Jag tror inte vi kommer spela boll, bygga spelet bakifrån riktigt sådär länge. Ajajaj, det var riktigt dåligt. Alltså riktigt dåligt. Annars hade det varit en ganska jämn match, men det är Leipzig som har varit bättre laget. Och det känns, det är ju väldigt lite chanser för att vara långt sammandrag. Väldigt stängd match att vi ger dem det läget då. Det är tråkigt. Här har vi ett läge där det är Leipzig som börjar med bollen. Seyvald hitta Olmo. Openda som har varit en mardröm för oss än så länge. Seyvald, Openda, Heinrich. Och den rensas på mållinjen. Vi lyckas få bort den, kom igen då Werner, den där ska inte gå in, men ser inte jättebra ut, det gör det absolut inte. Och Andrich får gult, de öser på nu, jag får säga att jag inte är nöjd och vi kan väl lika gärna egentligen gå till vår taktik som vi har spelat med innan, för att det här funkar ändå inte, så att kan vi lika gärna låta det gå. Så jag virrit sen upp och sen blir det Grimaldo Boniface. Andrich ner istället där. Och så byter vi plats på dem. Du får bli en defensiv mittfältare. Palacios, Wirtz, Boniface, Frimpan där, Hoffman upp där, så ut med Palacios och in med Jonathan Tah som är lite skadad, men han är ändå tillräckligt rimligt med i matchen tycker jag. Och så får vi se om vi kan spela lite bättre nu. Jag kanske fegade ut för mycket här på hemmaplan. Vi kanske är bättre om vi spelar den taktiken som vi faktiskt har tränat på än bara någon jag slängde ihop nu precis innan den här matchen. Men det är Leipzig som igen trycker på. Och det känns som att vi inte riktigt är med liksom i försvarsspelet. Kuskus, Xhaka, Frimpong, Boniface. Kan vi kontra här? Jag vet inte riktigt vad Boniface gjorde där.
Och här kommer Leipzig igen. Det är de som börjar med bollen hela tiden. Eller ja, när de gjorde mål, då började vi med bollen. Så det är kanske bättre att vi inte gör det. Och det är ett farligt skott av Xavi Simons. Boys. Vi håller på att schabbla till det ordentligt. Det ser inte bra ut. Wirtz, en spricka i skenbenet på Wirtzen. Men jag tycker inte det ser ut som att det påverkar honom så mycket. Kommer gå ner lite så här. Wirtzen där och sen in med Adam Losek som en djupliggande forward. Och sen försöka få Hoffman och Wirtzen som skapar lite kaos. Puerta, nej. Men vi har en väldigt tunn trupp. Väldigt tunn trupp. Wirtzen! Oh, den skulle han kanske ha fått på mål. Kan jag tycka. Klockan tickar snabbt uppåt alltså. Men det är vi som har ett offensivt inkast. Wirtzen, Frimpen, Losek, jättefint bel, Xhaka! Som hade kunnat reparera sitt misstag. Men den blockas bra. Och vi har en hörna, Grimaldo har en bra hörnfot. Men den nickas bort. Ta, Grimaldo. Ta, Kuskus, Andrich. Och det är en bra räddning av Gulaschsoppan i målet. Men 75 minuter när vi har börjat vakna till liv lite igen. Vi har börjat vakna till liv lite igen i alla fall. Nickas bort. Wirtzen samlar upp den. Kuskus. Grimaldo kändes offside. Det var offside också. Jag hade helt rätt. Okej, offensivt inkast igen. Frimpen. Losek. Tillbaka till Frimpen. Frimpen blir av med den. Vi måste vinna den. Det här är farligt. Benjamin Sesko, vi vet allting om honom. Vilket... Oj, Tapsoda med en liten klack tillbaka till Radecki. Man kan nästan tro att vi inte har släppt in ett mål från att vårt uppspel... Ja, men Kuskus också. Nu känns vi lite väl kaxiga. Tapsoda, inga fler klackar nu, tack. Ta, Frimpen. Frimpen till Kuskus. Frimpen. Vi är så klantiga. Igen, i uppspelsfasen är vi alldeles för dåliga. Alltså Frimpong bara, vad är det? Vi kan inte spela så här högt tempo som vi gör. Vi kanske inte är tillräckligt bra. Och tyvärr ser det ut som att det kommer betyda att vi inte får med oss någon poäng efter att vi tar ledningen i matchen. Okej, det är en minut kvar av matchen. Leipzig har bollen, Tapsoda samlar upp bra, Grimaldo, Xhaka. Kan vi skapa någonting här? Hoffman, sista läget i matchen, Losek, hitta Wirtzen då. Nej, Frimpen ute på kanten, Frimpen kommer ner på högerkanten, hitta in till ingen. Åh, det är mål, det är mål! Mittbacken ställer till ordentligt. Det är en beta, det ska vi veta. Men Wirtzen är påpassligt fram i 95 minuten. Och vi kommer inte spela väldigt offensivt. Vi kommer gå till balanserat. Det är en minut kvar, jag gissar för att matchen kommer sluta 2-2. Snälla, inga så här sista tråkiga ögonblick här. Castello. Klosterman, blåstorman, jag är nöjd med resultatet. Frimpen, Wirtzen. Ska vi sätta ett ledningsmål? Hoffman. Det här är bra läge, Hoffman. Den går ut till hörna. Vi får slå hörnan. Kom igen då, det hade varit magiskt. Vilken start det hade varit, vilken start. Jonas Hoffman med hörnan in till Andrich. Den nickas bort. Jag tror att det är det sista som vi har i den här matchen. Leipzig vinner tillbaka sen, men Tapsoda är bra tillbaka. 2-2. Det var fram och tillbaka och en riktigt kul seriestart. Wirtzen 8,0 höjde sig lite. Frimpen inte så bra, gav bort bollen i det där läget. Xhaka också måste höja sig till kommande matcher. Men det är allting för det här avsnittet, lite kortare. Och nu kommer jag då vara borta över helgen. Så att då kan jag läsa era kommentarer hur ni vill att jag ska lägga upp serien. För det är lite upp till er. Lite upp till mig, lite upp till er. Så kommentera vad ni vill ha och hur ni vill ha det. Så ska vi se om vi kan lösa det. Men tack för att ni har tittat. Jag kommer inte sätta några like-mål eller så, utan lämna en like om ni tycker om det jag gör. Det betyder jättemycket. Och prenumerera jättegärna på kanalen. 2000 prenumeranter, let's get it!